blir i alla fall inte för mig. Nu plötsligt så går storklippshänden in i videon. Och sen höven i slutet av den här underformen av godkänt betyg för den gode Eriksson. Men övrigt är det en videoskill, men att designa banor är inte hans fack, inte jag. Därför att om man drar kursen, men då skulle man kunna få ganska hyggliga avåkningszoner och utgångar skulle man kunna flytta lite sten. Däremot så behöver man ju ta bort berget. Och det, absolut, och vi tog på lust att göra det först och prova Roskörnan på något koncept som vi går där. Tänk bara att ofta tror jag lite sån här vi öppnar från år till år och det är exakt 311 bilar. 311 medlemmar. Och vi får göra den här 400 av vår grupp. Det är väldigt väldigt bra på det, va? Framför har vi ju, ja, nästan en helt sida med en man har med oss i alla dörren. Men kolla nu på rakan. Den svarta samen går inte dåligt. Eller kan det vara så att herr Ekström har satt i denna bil? Träffade du honom? Ja, nej, han var här som turist med Röström. Tyckte det var roligt på att glod. Men kommer samen utespår och åker skjortan av de mer extrema bilarna. Till och med en släkt bil blev... Ja. Mm.